Svenska kyrkan, Daniel Bantzell. Hej, mitt namn är Kristoffer Janvall. Jag gör en serie program som heter Samtal med samhället och jag är lite intresserad av att prata med dig om julupproppet. Jag var i julottan förstås som väldigt många andra människor och jag går faktiskt rätt regelbundet i kyrkan. Och jag ville veta lite mera om hur man tänkte och räknade från kyrkans sida när det gällde just julupproppet. Är du uppdaterad på det? Det är du förstås. Och då är det väl egentligen om man tittar på att de som står bakom julupproppet är inte bara Svenska kyrkan. Det är bara en av 25 kyrkor som står bakom julupproppet. Det är Sveriges kristna råd där, som har 25 medlemskyrkor som, ja, som är initiativtagare. Och där är ju Svenska kyrkan bara en del. Så att jag tycker att, och det initiativet kommer ju från som sagt Sveriges kristna råd. Så att jag tycker att, och de har hela bilden också som det är där man har tagit, haft uppe det till diskussion. Mm. Och där man har tagit beslutet också strategin. Så jag tycker att, du ska ringa till Sveriges kristna råd. För då får du hela den bilden. Och du kan få ett nummer här där du når. Ja, absolut. Nej, men jag tar gärna det numret. Och jag ska göra det. Men för jag har någon på ringlistan. Men det var ju ändå så att prästen som predikade i vår lilla bykyrka här på juldagsmorgonen. Han uppmanade oss att skriva på det här så att på något sätt så måste det vara genomtänkt från Svenska kyrkans sida. Ja, vi är ju en del av Sveriges kristna råd och att det här är beslutat tillsammans med Sveriges kristna råd. Och där sitter ju representanter från Svenska kyrkan och jag sitter inte med i Sveriges kristna råd så jag har inte liksom hur diskussionerna har gått och sådant. Så nej, men jag förstår att du inte kanske personligen involverad i det utan men eftersom du sitter och ärkebiskopen på informationsavdelningen där så du är väl pressansvarig eller hur? Så jag tänker att det kan ärkebiskopen. Ja, det kan inte vara första gången du har fått frågan. Nej, men vi har också varit noga med att det är viktigt att prata med det viktigaste är att du får svar på dina frågor så att det måste ju vara viktigare med den som är att du pratar med någon som har hela bilden och som kan ha suttit med när man, hur man har resonerat och man har tänkt och som har hela bakgrunden. Jag har en väldigt liten del och då tycker jag det är viktigare att du pratar med någon som har hela bilden och att du får svar på dina frågor snarare än att du måste prata med mig, eller? Ja, jag pratar gärna med dig och resonerar utan det, jag är inte ute för att ställa dig eller någon annan till svar. Så jag ville bara veta lite grann för att den prästen som höll i predikan då och gudstjänsten på juldagsmorgon han visste inte så särskilt mycket om det där utan han hade en lista så sa nu lägger jag den här så kan ni väl skriva på den och då frågade honom jaha, hur tänker ni här, vad handlar det här om? Ja, jag vet inte så mycket men du kan väl prata med Svenska kyrkan uppåt och då tänkte jag men då ringer ärkebiskopen men nu fick jag inte prata med henne, nu fick jag prata med dig istället. Ja, och som sagt, på något sätt måste det väl ha kommunicerats ut till prästerna? Ja, det har kommunicerats via biskoparna och vidare ut i församlingarna. Så det har gått genom stiften och att det är biskoparna som har. Men jag har inte hela den bilden heller hur det liksom har gått den vägen. Och därför ber jag att om jag kan få återkomma, om du absolut vill prata med någon i Svenska kyrkan så ska jag ta fram någon som också sitter med i Sveriges kristna råd som representant för Svenska kyrkan som har bilden av detta. Men egentligen är rätt person. Alltså man vill ta fram att om initiativet och hur det har växt fram så är det ju som sagt Sveriges kristna råd som där initiativet har tagit. Mm. Det är ju där man som är en lämplig person att börja med. Men kan jag få återkomma med ett namn och nummer till någon om du nu fortfarande vill prata med någon på Svenska kyrkan så kan jag få återkomma med ett namn och nummer som har hela bilden. Ja, det vill jag gärna göra men jag kan börja med Sveriges kristna råd. Jag ska inte plåga dig mer med det här nu utan. Nej, det är inte plåga men för oss har det varit viktigt att eftersom jag har inte hela bilden, har inte hur initiativet har växt fram och sådant eftersom det har tagits i Sveriges kristna råd. Jag sitter inte med på de mötena och kan inte säga. Därför är det ju viktigare att du får svar på dina frågor på ett korrekt sätt än att du ska få den lilla bilden som jag känner till. Ja, jag ska prata med på Sveriges kristna råd tycker du?
Ja, jag menar ordförande Karin Wiborn, men jag vet inte heller vem som har hanterat det där. Men om du får ett nummer och vill prata med, jag vet, där en, de har ju en kommunikatör där som heter Mikael Stjernberg, men de har ju också handläggare som har varit mer involverade, misstänker jag, i arbetet på möte och sådant. Så att jag, det, men om du ringer upp växeln till Sveriges kristna råd så kan de ju lotsa dig till den personen. Ja, som de för telefonnummer har, råkar du ha det tillgängligt. Och då hittar jag snabbt här på webben 08 453 453 6800 6800, jättebra, tack så bra. Okej, hej hej. Hej hej.